hallå allihop, idag ska jag leka lite veterinär. För Abbe har ju, som ni som läser bloggen vet, fått lymfangit i sitt ben. Och då ska jag spruta in den här sprutan i hans hals varje dag. Varannan dag. Inte i näsan, Abbe. Nej, inte i näsan, det blir inte så skönt. Varannan dag på varannan sida. Och nu har han lyckats få sår just här där jag har tänkt spruta idag egentligen. Men jag tror att jag kan klämma in på ett annat ställe. Så jag först bara jag tar lite. Sen förstår jag att det är något som ska komma, så får du gärna hålla ditt fast. Ja, jag håller lite. Då ska vi visa hur snäll vår häst är. Får vi hoppas att... Då sticker jag var inne så. Sen drar jag den bak för att se så att det inte kommer något blod. För då har jag stuckit fel. Och du gör det inte. Då är det bara att spruta in långsamt. Mm. Ja, för visst kan man spruta in penicillin i muskel. Ja. Och då ska det inte komma något blod. Precis, det är det jag gör nu. Sprutar in i muskel. Och ni ser att han står här och ser lugnt. Det är helt sjukt hur snäll den här hästen är. Alltså. Ja. Helt galet snäll. Det är lite läskigt, för de kan ju få penicillinchocker. Och han har inte fått någon sån hittills, men det kan ju tydligen lika gärna komma den femte dagen. Vad innebär penicillinchocker då? Jag vet inte exakt, men han kan börja kasta sig runt och så här i boxen. Och sparka och grejer. Ja, så det gäller att man... Du, nu ser inte vi något, Abbe. Klart! Nu var det färdigt. Jätteduktig, precis som vanligt. Så nu hoppas jag att han blir bra snart. Ja, men det ska han nog vara, för benet är väldigt mycket bättre. Mm, det är det. Nu ser man ser att det är en liten svullnad där på frambenet. Men han såg fräsch ut idag också, för vi får longera honom lite. Mm. Duktig kille. Jag är jätteduktig. Ska du säga hejdå? Du säger hejdå. Hejdå! Hejdå.